Oj då. Oj då. Och du. Ja. Ska du säga igen? Vad sa du? Yes, so. Is that right? Ja. Ja. Ja, Lucia talar med hela kroppen. Ja. Oj. Hej. Ah. Ja. Säger du det? Mm. Oj. Ja. Hej. Ja, så. Ja. Lucia talar med mamma. Har du så mycket ärende idag? Har du det? Ah. Ja. Oj då.